Okay, why am I here tonight? Don't trip over the cord. What brought me here? Well, I'll start my session by simply telling you what a medium said to me many years ago. He said to me, one day, Terry, you're going to be working with research. Do you think I believed it? I'm not an academic. That's not my thing. My thing is consciousness. Consciousness started for me as a child. Can you forstå? Yeah. You have to find the right length of. Okay. So. Yes, I think I have to use that one. And how about the microphone for the video? Is that all right like this? Yeah, it is. That's okay. We can share. Okej. Jo, ett medium sa till mig tidigt att du kommer att arbeta med forskare och vetenskapsmän. Och sa, vadå? Jag är inte en akademiker. Jag kommer inte vill inte jobba med akademiker. Mitt fält är medvetande. Du översatt ganska bra. Jag är lite imponerad. Okej. Jag kan när jag vill. Okej. As a child, I was very aware of consciousness, but I didn't understand what it meant. How could I know things? How could I sense things? It didn't come from logic. It just came spontaneously. For example, I could shake this lady's hand here, and she would smile, but then something took over. I became conscious of what was behind that smile in a childlike way. Som barn så var jag väldigt intresserad av det här medvetande. Hur kan jag uppfatta, hur kan jag veta vad det jag uppfattar? Om jag till exempel skakar hand med damen här till exempel, då skakar vi hand och ser varandra i ögonen. Men sen plötsligt händer någonting inom mig som att jag blir medveten om den här personen. Men vad är det? Eller vet ni att det är? Hur många är det som inte begriper? Hur många behöver översättning här inne? Det är ingen som behöver. Jo, det finns ett par stycken som gör det. I'm also hardly to talk about. Okay, anyway. But just for fun, I will say to you, madam, don't worry, what I saw behind your mask is okay. But just as a very quick example, what do I see? What did I feel? A very structured human being. She's a perfectionist. We've never met before, have we? We need to try for food. Så jag fick ju en upplevelse av dig. Jag ska inte avslöja vad jag såg eller upplevde. Men så mycket kan jag säga att du är en väldigt strukturerad person. Vi har ju inte träffats förut, eller hur? Ja, nej. No, we have not. No. And you förstår vad jag säger. Okay, tack. We could go on and on, but I don't have time tonight. How do I do that? Perception. I work from a different level of consciousness. Så hur får jag den här upplevelsen inom mig? Ja, det är någon form av uppfattningsförmåga som sker inom mig. All my life I've wondered what these different levels of consciousness were. I didn't know it was consciousness. I just realized a change going on within me. Sorry, no, what was that? Can I make a joke? Okay. Was that the microphone? We can hear. Oh, it is. Nej, det var mikrofonen här alltså. Sorry, something from the microphone. Sorry, I lost what you said. So, yeah, I've lost it too now, I think. But anyway, or some people say I lost it many years ago. Okay. If you don't understand in the audience, please tell me. Okay? If you don't understand my English.
lot of people think that what I do is just about talking to dead people. It's not. What I do is work with many different levels of consciousness, but I didn't really understand that until I met Hans. What Hans did from a scientific perspective was give me a frame. Så när jag möter en människa så det är inte bara att jag talar med den personen, utan jag arbetar framförallt med olika nivåer av mitt eget medvetande. På den tiden, i början, så förstod jag inte det här, men det var först när jag träffade Hans här som jag började förstå att det finns olika delar av mitt eget medvetande som är aktiva. Ganska bra. Okay. Anyway, about 25 years ago, longer, I went through a serious sickness. För ett par år sedan så gick jag igenom en period av... För 25 år sedan så gick jag igenom en period av olika sjukdomar. So one day I realized this sickness was life-threatening. Och en dag så insåg jag att den här sjukdomen hotar mitt liv. I was afraid. I was angry. And I didn't want to be controlled by those emotions. Jag var rädd. Och jag var orolig. Jag ville inte bli kontrollerad av dessa känslor. So I made a decision. I want to know the truth. Am I meant to pass over? Or am I meant to stay here? Because whatever was meant to be, I wanted to prepare for it. Så jag tog ett beslut att jag ville bli medveten om vad som pågick. Frågan är, kommer jag vara kvar här och jobba? Eller kommer jag gå vidare någon annanstans? I asked for the truth. Instantaneously, my level of consciousness changed. Så jag bestämde mig för att jag vill söka sanningen och momentant så ändrades mitt medvetande. I got the information, fight back. I heard the words, fight back. But the most important thing I experienced was a feeling. A feeling that infiltrated every level of my being. Och omedelbart jag tog det här beslutet så hörde jag en röst som sa till mig, slå tillbaka. Då hände någonting inom mig. Att jag blev väldigt medveten om hela processen. En väldigt stark känsla. Och what was that feeling? Hope. Hope. Hope is one of the most important things we need. Och den här känslan, vad var det? Jo, det var hopp. Framförallt hopp. Och det är kanske den starkaste känslan vi har som människor. Hopp. Jag är lite imponerad. Okej. I alla fall, from that day on, my healing process changed. Och från det ögonblicket så ändrades min healingförmåga. Hela processen ändrade karaktär. Why? I put aside the negativity. Och varför? Jo, därför att jag ställde åt sidan all negativitet jag hade inom mig. Alla negativa tankar och känslor. As a matter of as a case point in question, how many of you have tried to run away from feelings? Ingen. So how many of you have... I've tried to run away from feelings. Chancellor. Hur många av er har försökt att springa iväg från era egna känslor? Come on, everybody in the room. Varenda en, tror jag. It doesn't work, does it?
Men det funkar inte, eller hur? The only thing you can do is face them and develop a relationship with them. Det enda du kan göra är alltså att du kan utveckla en relation. I have my own. Oh yeah, okay. We can do it in stereo, okay? Okay. Anyway, I had a strong realization after that, and that was the beginning of the mountain meditation. Och jag fick en stor insikt då, och det var början till min bergsmeditation, mountain berg. And it took 14 years to understand the message it was giving. Och det tog mig 14 år att utveckla den. But from that point, it has proved to be an excellent tool for personal development, getting in touch with who you really are. Men det har visat sig under de 14 år jag har utvecklat det här vara ett utomordentligt bra redskap för att förstå vem jag är. And there's a few people in this room that have the experience of that meditation. Och det finns några här i rummet som har haft egna erfarenheter med den här meditationsmetoden. But before I go further, I've always been interested in psychology. Innan jag går vidare så vill jag säga att jag har alltid haft ett starkt intresse för psykologi. I've always been interested in pioneering the mind. Sorry? Pioneer. Jag har alltid varit intresserad av de olika pionjärer som har funnits inom medvetande forskning, inom psykologin. And then one day, some years ago, because I've been working with this method for many years and have using this method in my own kursgård. Jag har jobbat med det här nu under många år på en kursgård som jag har. Och för ett antal år sedan så... Jag använde i min egen kursgård. Ja, gör det. I alla fall, so we have seen that this method transforms. Så vi har upplevt hur den här meditationsmetoden, hur den utvecklar människor. Ganska bra, okay. So, where do I go from here? So that's what we've used the mountain meditation for, up until I met Uncle Hans. Ja, så det är vad vi använt den här metoden till ända fram till dess jag mötte Hans. And I have to tell you this because it was so funny. Jag måste berätta här, för det var ganska roligt. It's a bit like watching a Hollywood movie. Det är som att se en Hollywoodfilm. I've been doing a store seance in Upplands Visby. Jag har gjort det här till... En stor seans i Upplands Visby. Jag har gjort det här i en stor seans i Upplands Väsby. We were leaving the building, my interpreter and I. Vi lämnade byggnaden, min översättare och jag. And suddenly this man walks out of the shadows. Och plötsligt så stiger en man fram ur skuggorna. In one of the, the scientists' typical raincoats. I en typisk sån här vetenskapsmans regnkappa. Hans. Det var Hans. And he came up to me and he said, I was at your store seance. Jag var på din storseans. I'm a scientist. Och jag är vetenskapsman. Yeah. Ja. I thought he'd come from the Secret Service or something. Jag trodde han kom från hemliga polisen eller något sånt. And I'll never forget these words. He said, I'd like to check your brain. Jag kommer aldrig glömma vad han sa. Jag skulle vilja checka din hjärna, hur den funkar egentligen. And finally somebody believes in me. Ja, äntligen är det någon som tror på mig. So we began a journey. Så vi började en gemensam resa. And he started checking me out. Och han började kolla upp mig. We did it unofficially. Vi höll på helt inofficiellt. But he gave me many tasks to see whether or not I was who I said I was. Men han gav mig gjorde många tester med mig för att se om jag verkligen var den jag utgav mig för. And then one day he said, would you like to go to China? En dag så sa han här, skulle du vilja åka med mig till Kina? I thought, will I ever return? Kommer jag någonsin tillbaka? So he wanted to carry out EEG tests on me in China. Han ville göra EEG-tester med mig i Kina. As well as other challenges that he threw my way.
större än det där. as well as other challenges he gave me. Ja, dessutom gav han mig ett antal andra utmaningar. Anyway, but that started a really interesting process. Men det startade en väldigt intressant process. I was preparing to go to China Jag förberedde mig att åka till Kina by using the mountain meditation. genom att använda mig av just den här bergsmeditationen. I started to receive information. Jag började få information. When I meditate, I don't analyze. I don't try to understand. När jag mediterar så försöker jag inte analysera. The value of meditation is just to experience, to feel. Värdet i meditationen är att bara uppleva och känna. As soon as you allow your logic or intellect to come in and interfere with it, Så fort du låter din logik komma in och beblanda sig med den processen it affects the meditation. så påverkar det meditationens resultat. So anyway, I started meditating, Jag startade meditera and then an amazing process started. och då startade en helt fantastisk process. I was being prepared for China. Jag blev förberedd för min Kinaresa. And in Hans' part of the lecture of the evening, he talked about 4 different levels of consciousness. Och han pratade om 4 nivåer av medvetande. That was the beginning of the code. Det var början till koden. I was given a mathematical code to follow. Jag fick en matematisk kod att följa. I didn't question it. Jag ifrågasatte den inte. I'm not a mathematician. Jag är inte matematiker. I just followed it, Jag bara följde det. as with a mind of a curious child. Som ett nyfiket barn. Because if I tried to intellectualize on it, I would have cut it dead. Då började jag intellektualisera och tänka och fundera, så skar jag av processen. But in following this code, it took me to 9 different levels of consciousness. När jag följde den här koden som jag fick så ledde det mig till 9 olika nivåer av medvetande. When I arrived in China, När jag anlände till Kina and we started the EEG, och vi började med EEG-forskningen. the problem was when you followed this code and you took it to a higher frequency, Så när du följde den här koden och så kom du till en viss frekvensnivå. it was so powerful Det var så starkt that it took me to the very limits mentally and physically of what I could handle. för det förde mig till en absolut nivå vad jag både mentalt och fysiskt kunde stå ut med. Such was the power that was being generated. Så stark var den energin som blev skapad av den här meditationen. I took it to the 9th level. Jag tog det till den 9:e nivån. We researched it to, I think, the 6th level. Och vi utforskade upp till den 6:e nivån. We're still awaiting the data. Vi väntar fortfarande på resultatet av data. It took me some time to adjust, to learn to control this frequency. Det tog mig lite tid att lära mig hur jag skulle kontrollera de här olika frekvenserna. I can just tell you, would you like me to tell you what I experienced? Jag kan bara berätta vad jag upplevde. Apart from the findings of the EEG research. Bortsett från själva EEG-forskningen. But the thing I must add before I continue, Men jag måste lägga till en sak innan jag fortsätter. when I returned from China, När jag kom tillbaka från Kina I had 2 different emails from 2 different people giving me information about a Russian scientist and an American scientist. så fick jag two emails and, About 2 different scientists. från 2 olika vetenskapsmän som gav mig namn, en ryss och en amerikan. Absolute. But they'd both been doing their research independently of one another. Och de hade var och en oberoende av varandra bedrivit sin forskning. And what they were saying is,
we now believe there are 9 different levels of consciousness. Och vad hade de kommit fram till? Jo, vi nu tror att det finns 9 identifierbara nivåer av medvetandet. I cannot prove what I'm about to say, Och jag fick liksom ett bevis för vad jag nu ska berätta. but with your permission I would like to share my experiences. Och med er tillåtelse ska jag vilja dela min erfarenhet med er. Are you interested? Är ni intresserade? Ja. This is what happened. Det här är vad som hände. It was like going into a matrix. Det var som att gå in i en matris. Eller matris. Ja, matris. So on each level I went, Så till varje nivå som jag kom, each level of consciousness had a different quality, a different kind of information to give. och då gav medvetandet olika... sorry, I was not concentrating. With each level I went to, Varje nivå jag gick till, it had its own properties. det hade sina egna egenskaper. It had its own unique information to offer. Det fanns absolut unik information som jag där kunde få. I couldn't demand what it gives me. Jag kunde inte begära någon specifik information. I could just pick it up. Jag hade bara att plocka upp det. Jag kunde bara plocka upp det. And guess who I brought it back to? Uncle Hans. Och vem förde det vidare till? Jo, till Hans. What did it suggest? This code, if we can understand it in a much better way mathematically, suggests that beyond the logic, beyond the part of our brain that we use every day, there is an amazing resource. Vad antydde den här informationen? Jo, det är alltså att bortanför varje nivå så finns det An endless resource. det finns oändliga... Tack så mycket. Do you want a job? Okay. so what am I saying? Where am I now? Var är jag nu? I believe the next step is to understand the code. Jag tror att nästa steg är att förstå den här koden. Because when that code, once we can crack it, it will offer a key, I'm certain of it. När vi en gång knäcker den här koden, då har vi en nyckel till förståelse. Because one of the reasons I'm doing this, involved with Hans and fascinated with research, is imagine one day in the future if we crack this code. Imagine we can create apparatus, equipment, where we can use this information for health, for well-being. I think it's possible. Så någon gång i framtiden när vi knäcker den här koden, då kan vi använda det för att skapa kanske maskiner som gör det möjligt för oss att hitta nyckeln till lycka, till välbefinnande. Information I was given each time I went to these different levels suggested that this could be beneficial medically, sciencely, and also for one very important thing that we seem to be missing is well-being. Så jag fick klart för mig alltså att den här informationen kan leda till välmående, till hälsa och ja, framförallt till välmående, att vi mår bra som människor. That's what we need. Och det är verkligen vad vi behöver. It's time for us to collaborate between the intellectual world and with people like me. And I'm still thankful to this day, Hans, that you discovered I had a brain. Och det här är verkligen vad vi behöver. Och jag är verkligen tacksam till dig, Hans, att du upptäckte att jag faktiskt har en hjärna. But as a medium, men det finns ett medium. I realized during these experiments and subsequent experiments I've had with myself since then, that the places, levels of consciousness that I go to when I'm a working medium. Jag blev medveten om att det finns platser dit jag går när jag arbetar som medium. Whether I'm using telepathy, intuition. Vare sig jag använder telepati eller intuition.
or coming home to the wife. Eller om jag kommer hem till min fru. Well, I'm not married at the moment. I come home to the wife and I walk into the house and say, I feel this strange feeling. Oh, things seem a little bit disturbed here today. So I come into the house and I say to my partner, hello darling, have you had a good day? And the reply I get, think about it, who's had that experience, one way or another? Jag kommer hem till ditt hem och så känner någonting på gång här och så möts jag min fru här. Hej, hur har du haft det idag? Jo då, men liksom någonting är på gång. And then before you know it, you start fighting. Och innan kvällen kom så höll vi på och fightades med varandra. And the person you ask, are you okay? They'll turn to you and say, it's all your fault, you started this. Ja, frågan är vem startade det hela? Det är svårt att avgöra kanske. So, on a personal level, all the experiences I had as a lifetime about different levels of consciousness, I now have a map. Så vad som har hänt för mig är alltså att alla de här upplevelserna jag har haft genom mitt liv, nu har jag plötsligt en karta så jag kan förstå dem mer. And every time I go to a different level of consciousness, it will always give me the information I need, but not what I demand. Så vad som än händer mig, vad jag än upplever, så har jag en karta som talar om vad det är för någonting. Men det är ingenting som jag kan begära, utan det är något som jag får bara. Because as I found with this code, as soon as you demand, För jag förlorar den här koden så fort som jag börjar begära information. it closes down. Då stänger det ner. Terry, you don't get what you want, you get what you need. But that is the philosophy I have had all my life, mostly. Where do we go from here? Hur går vi vidare? As you know, I'm already unofficially working with the Chinese. Nu vet ni inte, jag jobbar officiellt med kineserna. I can't get rid of Hans, he keeps coming back. Jag kan inte bli kvitt Hans, han fortsätter komma tillbaka. But my wish, my dream, is to continue with this research, with this mindset, to see if we can bring humankind together with science. Men min önskan är alltså att vi kan bidra till mänskligheten med mina erfarenheter. Alltså att mina erfarenheter kan komma mänskligheten till godo. So that us as human beings, yes, people have accused me of many things. Ja, folk har anklagat mig för massa saker. But one thing they can't take away from me, whatever their criticism, Men en sak kan de inte ta ifrån mig, vad de än kritiserar mig för. is the truth I have experienced Och det är sanningen som jag själv har upplevt in China. i Kina. All these years of working with different levels of consciousness. Alla dessa år där jag arbetar med olika medvetandenivåer. What has it done for me? Vad har det gjort? Vad har det gett mig? My life and my natural intelligence is opened up to such a degree I've found myself. Mitt sinne har öppnat upp sig till en nivå där jag kan säga att jag har hittat mig själv. So can I have a little bit of cooperation here? Kan jag få lite samarbete här? Who dares? Vem vågar? Who dares? Okay, right. Because you've got to dare. För man måste våga. You know, I'm on the front line all the time being criticized. Jag är i frontlinjen hela tiden. Jag blir väldigt hårt kritiserad. How many of you in this room this evening have often had that feeling there's something missing in my life? How many? Hur många här har känt det är någonting som saknas i mitt liv? Upp en hand. How many of you would like to find or discover what it is? Hur många skulle vilja veta vad är det för någonting? Well, I can tell you, Jag kan berätta för er. it's all that potential that you have inside that you've never used. Jag kan berätta för er. Det är den potential ni alla har inom er men som ni inte använder. It's not outside, Det är inte utanför. it's waiting inside. Det är rakt inom er själva. And the mountain meditation, as it in its
purest form as a meditation technique. Det är och genom den här bergsmeditationen som är en mycket raffinerad metod, teknisk metod. Has helped change people's lives and help them find out who they really are. Har hjälpt människor i deras liv och hjälpt dem att finna vem är jag. Don't worry, I'm not going to tell the room all about you. The lady here. Jag behöver inte vara orolig, jag kommer inte berätta allt som jag vet om dig. So for the moment I will leave it there. Ja, Först ställa en fråga innan jag spricker. Varför kallas det för bergsmeditation? why is it called mountain meditation? Well, I'll tell you. Many years ago when I was in crisis with sickness, Många år sedan när jag befann mig i en kris, jag var sjuk, in between being in and out of hospital, in och ut från sjukhus. I was not forced, but I had to live with my mother. Jag var tvungen att leva med min mor. Because the hospital wasn't so far from London. Sjukhuset var inte så långt från London. I'm sitting at the kitchen table Jag satt vid köksbordet. and just started writing this poem. Skrev poem. Poesi. Okej. Jag började skriva poesi. And it was about climbing a mountain. Poesi om att klättra upp för berget. And it was about, if you're going to climb a mountain, you've got to have the right kind of equipment. För att kunna klara det så måste man ha rätt bergsklättrarutrustning. It talked about bitterness, hatred, Jag talar om bitterhet och om hat, disappointment. besvikelser. And everybody in this room has at some point in their life experienced negative feelings. Varenda en i det här rummet har någon gång i livet haft starka upplevelser av negativa känslor. And that's what we've been doing for the last 25 years with this meditation in Faktum and in Iceland. Och det är vad vi har hållit på med och jobbat med de sista 25 åren. I will live there for a while before I found the courage to come and meet Hans. So we have worked with it as a tool to develop consciousness. Så vi har arbetat med det här som ett redskap för medvetande. But may I just make one last... Can I make a request? Får jag göra en förfrågan? I'm looking for a mathematician Jag letar efter en matematiker who can relate the math to consciousness. som kan relatera sin matematiska kunskap till medvetenhet. I'm looking for somebody that has the expertise to help me understand this mathematical formula. Jag behöver någon som hjälper mig att förstå den här matematiska formeln. If anybody is interested, let me know. Låt mig veta om någon är intresserad här, så ta kontakt med mig. And if you're interested, so anyone to come and help, I'll tell the spirit people about you. Och jag kommer i så fall berätta för de andliga varelserna om dig. So you won't have to have those terrible feelings that one night they're going to wake you up at 3 o'clock in the morning. Så One night you won't have those terrible feelings. Så du kommer inte behöva ha de här hemska känslorna där du vaknar upp tre på natten. And you're going to hear this song. Och du hör den här sången. We're coming to take you away, ha ha he he. Vi kommer för att ta dig, ha ha ha. But tack så mycket.